Välkomna till avsnitt 3 av Driver. Med Tito och Abbe. Här i studion. Nej då. Ja, vi kör lite sådär. Galet. Ja, du vet. Det är jättebra. Jo, vi är jätteduktiga. Det är på morgonen. Ja, man ser ju jäkla morgonpigg och morgonglad och allting. För att spela, ja. Ja, för att spela. Sladdar drar ett jävla flin. Jävlar. Stackars cykel. Ja. Jag betalar inte för den. Jag betalar inte för den där. Jo, visst det. Och help! Hej då. Och han tappar in. Så fy fan, det går ju inte att svänga. Den är så jäkla slirig. Ah, bollen. Men jag tänkte ju för fan köra igen. Ja, ska vi säga. Jag kör 200 med den här jäkeln. Oj. Aj. Wow. Ja, vad ska vi säga? Ja. Ni får gärna kolla in de tidigare avsnitten. Och ni får gärna tumma upp och lämna en kommentar. Ja, det är väl det. Oj. Oj, oj, oj. Det här frågan är Alvin. Vi kör detta halvår. Nej, jag gör det bara så här. Nej, fan. Inte så där. Jag ska göra mitt... Jag har mitt fränahopp nu. Det kommer bli så jävla awesome. Det är fan awesome. Au, alltså den här är för jävla slidig. Woho! Nej, fan jävla bil. Var det du? Nej, åt helvete. Så fan ifrån med den här. Ifrån mig, du menar jag kör bättre än något. Vart är du då? Du där. Försök att ta dig igenom tunneln. Åh, är det en tunnel? Nej, fan! Försökte sladda. Jag kan i alla fall sladda. Eller försökte mer svänga då? Tror du inte gillar det här? Jag sladdar två gånger när jag åker åt ett håll, två gånger. Nu finns det ingen trafik då, men... Oj. Vilken jävla rasultat. Respektive Albin. Eller Abba. Gillar du den där bilen eller? Va? Gillar du den där bilen? Ja, den är jätteskön. Bara...
Att det krockar så mycket med den här eller? Ja. Det ser ut som att jag tappar bara ett hjul. Det har varit någonting. Vi är ute på ABBA-jakt. Med... Tito. Mm. Och så för ABBA! Jävlar vad bra. Jag vet. Tog ingenting men... Nej, det tog mer på mig. För att jag krockade in en bil. Så. Oh. Alltså... Tjabba blablabla! ABBA. Nej, det var inte det jag skulle säga. Nej, jag vet vad du tänkte säga. Men du, din gamla trattarsle. Ja. Men vad fan har jag gjort? Ja, du? Ja. Du har inte gjort någonting. Helvete! Gamla trattarsel! Höger sväng! Jag fick till det inte så himla perfekt. Den nu jag klarar mig på att sladda. Men det jag inte har klarat mig på att sladda. Fan, typ. Sådär. Hej då. Ja! Nu såg jag dig i alla fall. Ja, så. Fast det gjorde jag gjort innan, men... Ja, jag sitter bredvid dig. Ja, men din bil. Ja, min bil. Det ser ut som min skärm. Ja, där men jag kollar inte på din skärm heller. Nej, du måste ju koncentrera dig. Ja, och jävlar. Ja. Fan, alltså de här slera är så mycket så att det inte går att köra dem. Om du bara krockar i mig så går det åt helvete på mig. Ja, jag dog. Va? Ja. Jag har haft den här bilen och du har redan... Jag har redan dött. I have already died. Och där dog jag. Åh, fan vad det här. Åh fy vad jobbigt det var. Ja, den där måste vara rolig att köra med. I alla fall när man är på ABBA-jakt. Jag klarar en ursväng tillbaka. Det är inte så svårt då. När jag var mer beredd på att svänga. Jag önskar att alla andra bilar kunde vara lite snabbare. De åker ju liksom inte ens i 100. Man får åka hur fort man vill. Jag hade fortfarande babbjakt. Mm. Babon! Nej! Get wrecked! What the fuck? Aj. Jag följer lite laget men inte så mycket. I see you babbo, I see you. I see you babbo, I am an abbe. Vi är inte så vana med de här namnen. Nej, han brukar alltid kallas babbo i skolan. Och det är ingen mobbning eller så. Gilly! Oh! The crap! Jag ser inte så mycket jag kör. Hej då. Det är knappt så jag ser. Jag vet. Men det gör man så jäkla omgångar. Och jag vet, jag suger på det här, så jag kan verkligen inte ta honom för att jag ser jäkla dålig. Bara för att jag sa det så blir jag ännu dåligare nu. Åh, vilket jävla namn man har. Jag vet. Vad skolt.
Det var ingen sväng där, nej. Nej, det var det inte. Hej då. Oj, jävlar. Jag nuddar jag. Ja, du nuddar vad jag. Va? Oj, vi kommer in i nästa avsnitt då. Hej då. Hej då.